34 eller 3270. Jag säger vilket eller vilka följande x-värden ingår i lösningen till skriver 2x är därmed 5 är större än 13. Vi löser den. Vi subtraherar båda led med 5. Så är 2x är större än 8. Vidare har vi båda led med 2. Så har vi x är större än 4. Det betyder 4 får inte vara med i lösningen. Därför det ska vara större än 4. Och det ska vara 6 och 8. Eller x är lika med 6 och x är lika med 8. Så skriver ni så.